Sändningen presenteras av det är strax för vår tredje final, Eken Cup 2017. Vi har kört två finaler tidigare och de har ju slutat så här. Silving Troja, Täby, storseger 23-9. Och sen var det Skuru mot Skuru där Skuru 1 eller Skuru Vitt vann ganska betryggande också med 26-15. Nu närmast, ja, nu är det dags för ett klubbderby igen då. Då är det Hammarby 1 mot Hammarby 2 som ska mötas. Jag tror att jag kommer kalla dem för Hammarby grönt och Hammarby gult för enkelhetens skull. Sen 15:20 ser vi IK Bolton mot Lidingö. Här har vi först då lagoställning för Hammarby 1 som är Hammarby grönt, grönt och vitt. Som ser ut som att det är laget som kommer börja med boll. Ja, nu ska det gå händelserna i förväg, han inte riktigt vet om det är så det ser ut. Hammarby 1. Och så Hammarby 2 då som kommer spela i gult och svart. Och de kallar jag då för Hammarby gult. Alldeles strax så ska det dras igång då den här finalen. De tidigare två finalerna har ju inte blivit så speciellt jämna. Vi får väl hoppas ändå att vi får en jämn och spännande match här intern. Finalen då, om man säger, mellan Hammarby och Hammarby. Och det är då Hammarby 1 eller Hammarby grönt som är det lag som kommer börja ha det första anfallet i matchen. Då så, då är matchen igång. Första anfallet då. Till det grönvitklädda Hammarbylaget. Se vad den här saken matchen kan bjuda på. Ny chans, ja, två gånger om till sist då. Lukas Andersson som sätter matchens första mål och det är 1-0 då för Hammarby grönt. Domin Sanderhem får frikastet med sig. Skott utifrån, en rejäl bössa där presenteras utav just Robin Sanderhem. Och då har vi 1-1. Alex Konradsson stoppas upp effektivt och Viggo Palmgren. Hamberg får frikast med sig. Kalle Hamberg tar frikastet själv, lirar vidare till Lukas Andersson. Andersson. Karlsson är på vänster 6.
Andersson, Konradsson, skott i tufft läge, men ja, vi har en räddning i alla fall på Kilian Lind, målvakt i Hammarby gult. Skott, ja, får in den där. Hårt uppvaktad, Vigge Jute Lundin. Och då har vi ledning för Hammarby gult. Bra gjort där. Få in den här avslutet. Kalle Hamberg. Andersson här igen. Gör mål igen. Två mål för Lukas Andersson. Hammarby gult, och det är snabb replik när Vigge Jute Lundin gör mål igen. Och då är det ny ledning då för Hammarby gult med 3-2. Skott, och titta där, ja. Lukas Andersson har nu gjort samtliga mål, 3 mål för Hammarby grönt. Snurrfint från Robin Sanderhem. Får med sig frikastet. Sanderhem igen, hittar rätt den här gången. Andra målet, Robin Sanderhem. Konradsson till Andersson. Konradsson utmål, försöker hitta in på linjen mot Daniel Granholm, lyckas inte med det, och istället då Hammarby gult med möjlighet att gå upp i en tvåmålsledning där anfallet kan utnyttjas. Hård uppvaktning. Bra räddning. Returen. Två räddningar på rad. Simon Mattsson. Fin passning, och så är det mål. John Vrågård kvitterar. Vi har 4-4. Mycket fin passning ifrån Kalle Hamberg. Och så blir det ribba in där. Jajamensan. Filip Isdal ger Hammarby gult ledningen igen då med 1 mål. Konradsson. Ja, han är 100% igen så länge i matchen, Lukas Andersson. Det var nämligen hans 4:e mål här i finalen. Lundin. Sanderheim blir av med bollen. Slå tillbaka bollen då. Han blir gult, och så blir den lite brant den här passningen från Rosendahl som försökte hitta fram till Lundin som fann sig målgårdslinjen. Hamberg. Helt jämnt. 5-5.
Kontringsläge då för gult. Här kommer Lundin. Simon Mattsson, ny räddning. Inga oschystheter där i ett domarteamet. Rosendal väljer att ta det lite lugnt. Bygga upp ett ordentligt anfall istället för att chansa och kanske bli av med bollen i den här kontringen. Lundin, två mål hittills i matchen med bollen till nyligen inhoppande Gustav Wikström. Här kommer Lundin, försöker hitta ut på vänster sidan, gör det också och nej. Jens Flodell stoppas av Simon Mattsson, fjärde räddningen för Mattsson. Börjat matchen väldigt, väldigt bra för Hammarby. Hammarby grönt och vitt. Och Hammarby gult och svart. Bra höjd där, men Mattsson, ja, femte räddningen. Lundin till Wikström. Ja, hittar själv luckan där, men inte riktigt det där rena skottet. Ligger Jute Lundin. Så skott som räddas den här gången utav Kilian Lind. Det är hans andra räddning i matchen. 5-5. Skottet utanför från Lundin. Svart Noam Ackerman har kommit in. Bollen där för första gången. Max Bergqvist. Får foten bollen men får frikastet med sig. Lukas Andersson. Ska han få göra ett nytt mål? Nej, träffar inte innanför målramen den här gången. Ja, fast man tränar ihop och känner varandra bra så lägger man upp en bollen. Inga fingrar emellan här. Vi ser kamperna runt målgårdslinjen. 6 meter. Hela tiden. Hårda tuffa tag. Mål! Den här gången Erik Hansson som därmed ger Hammarby grönt ledningen med 6-5. Wikström till Sanderhem. Sanderhem, Wikström. Ja, han får till avslutet där. Det är riktigt bra det ut av Gustav Wikström som gör sitt första mål i finalen. Final alltså, killar som är födda 2002. Mm.
Medan Tiskotosis med bollen till Andersson. Andersson. Tosis. Hängs upp så ordentligt. Får också frikastet med sig. Andersson. Nytt skott från Andersson. En gången utanför igen. Andra raka skottet från Lukas Andersson som går utanför. Och så kontring och riktigt snyggt anfall som avslutas utav Gustav Wikström som gör sitt andra mål och då är det ledning igen för Hammarby gult. Får vi en varning också för Hammarby grönt. Två minuter kvar utav den första halvleken. Här kommer kvitteringen när John Vrågård gör sitt andra mål och vi har 7 lika. Ja, nytt mål för Hammarby gult för tredje gången, Robin Sanderhem. Och ledning för det gulsvarta 8-7. Lukas Hammarby grönt hålla kvar där bollen i anfallet. Bra fint. Räddning av målvakt Kilian Lind. Stolpskott från Noam Ackerman, nummer 9 i gult och vitt. Och så bryter Robin Sanderhem det där upp spelet. Byte Hammarby där Leo Rosendahl nu kommer in, nummer 31. Ut på höger 6. Sanderhem halkar på konstgräset. Så har vi varning på Hammarby gröns nummer 22, Max Bergqvist. Ja. Första halvleken färdigspelad och vi har ledning för Hammarby 2 eller Hammarby gult med 8-7 efter den första halvleken. Bästa målskyttar för Hammarby grönt och av grönt och vitt. Det är Lukas Andersson som är ganska raskt gjorde 4 mål. Sen har John Vrågård gjort de 2 övriga väl. Han har gjort 2 öster, så har Erik Hansson gjort 1 också för Hammarby grönt. I gult och svart så är Robin Sanderhem bästa målgörare med 3 baljer. Gustav Wikström och Vigge Jute Lundin har gjort 2 vardera. Sen har Filip Isdal gjort 1 också. Målvaktsräddningar. Simon Mattsson i det grönvita laget har gjort 5 räddningar. Och Kilian Lind i det gulsvarta laget har gjort 3 räddningar i statistiken här efter den första halvleken. Ja, det var inte helt lätt att höra vad som sades i Hammarby grönt där i periodpausen. Dags för andra halvlek. 15 minuter kvar att spela. Det är ledning 8-7 för Hammarby gult som också då har avkastet.
Då så. Då är vi igång. Då ska den här finalen avgöras. Vi ser att Hammarby Guls nummer 23, Gustav Wikström, har fått en smäll på näsan. Blöder näsblod. Så inleder Simon Mattsson den andra halvleken med en ny fin räddning. Ja, igen. Där var det stängt. Där var det riktigt stängt. Sju räddningar nu på Simon Mattsson i Hammarby grönt. Då ligger man under, men då presenterar sig Kalle Hamberg i finalen med sitt första mål, och då är det kvitterat 8 lika. Brännan av vänsterarmssläggan. Och så har vi offensiv foul på Hammarby gult. Ja, vi ser som sagt. Här lägger man inte några fingrar emellan trots att det är klubbkompisar som möts. Hamberg, ja, igenom igen. Nytt mål. Inga mål i den första halvleken för Kalle Hamberg. Nu har han gjort två raka. Och ledning då för Hammarby grönt med 9-8. Och så väljer Hammarby grönt att punktmarkera Hammarbys Robin Sanderhem. Hammarby gult. Och så, ja, titta där, ja. För tredje gången här i andra halvleken, Kalle Hamberg. Tre raka mål Hamberg. Och ny räddning igen för Simon Mattsson på det. Fin start för Hammarby grönt här då i den andra halvleken. Tre raka mål Hammarby grönt. Och tre raka mål här med bollen där, Kalle Hamberg. Fin boll, här kommer Hamberg igen. Ska det bli fjärde målet? Jajamensan! Hoppsan! Han har riktigt vaknat till här i den andra halvleken. Fjärde målet Hamberg. Gjort samtliga fyra mål som har krutats in här. Halvlek nummer två. Här så kommer reduceringen för Hammarby gult när Ernst Flodell gör sitt första mål i finalen. Det var en bra passning det där. Avslutet lite mindre bra utav Erik Hansson. Ja, det är hårt, det är tufft. Nu har vi matchens första utvisning. Och då är det Hammarby grönts Erik Hansson som får vila sig i två minuter. Ger då Hammarby gult möjligheten. Han får en jätteläge. Träffar ribban. Det har varit elegant här om Leo Bergendorf fått in den här lobben. Hamberg den här gången stöter han på patrull i form av Kilian Lind. Fjärde räddningen i matchen för Lind. Lukas Andersson, fyra mål i första halvlek. Hamberg, fyra mål i den andra. Nej, nu ljög jag. Fem mål i den andra för Kalle Hamberg. 12-9. Fem raka mål för Hamberg för Hammarby grönt här i andra halvleken. Och så
Sarvas det lite i Hammarby gult. Hammarby grön som ju faktiskt också är en spelare mindre på plan. Och är han utvisad fortfarande. Andersson, nej. Räddning för Lind. Femte räddningen i matchen för Kilian Lind. Mattsson igen. –5-1 hittills i andra halvlek för Hammarby grönt som då har vänt 7-8 till ledning 12-9. Och här är killen som har nästan gjort det på egen hand om man säger så. 5 mål har han gjort. Det är han som har gjort den. Nummer 6 i Hammarby grönt. Höger nian. Ja, här är han igen. –13, 9. Riktigt vakna till här i den andra halvleken. Tappar man bort bollen igen här, Hammarby gult. Bara ett enda mål här i den andra halvleken mot 6 för Hammarby gult har gjort att man tappat ledningen. Ett målsledning man hade i halvtid till underläge nu med 4 bollar. Bortet utanför den här gången, Max Bergqvist. Hammarby gult bör utnyttja det här anfallet. Så att inte avståndet blir allt för långt. Matchen ska leva in i slutskedet. Ja, där kommer så mål. Och det är Ernst Flodell. Andra målet för Flodell reducerar 13-10. Foul och bollen till det gula, gulsvarta Hammarby-laget. Lundin. Ja, det blir mål utav det där. Viggo Jute Lundin gör mål på det här viset. Två mål i första. Första i den andra halvleken för Lundin. Sjätte räddningen för Kilian Lind. Ja, här gör han ju på egen hand. Alex Konradsson. Första målet för Konradsson i finalen 14-11. Snabb replik dock.
Robin Sanderhem. Sitt första mål i den andra halvleken, gjorde 3 i den första. 14-12, mindre än 5 minuter kvar. Efter att vilat så kommer kanonjären här i den andra halvleken, Kalle Hamberg, in igen. 6 mål alltså för Hamberg, samtliga här i andra halvlek. Skott utanför. Max Bergqvist. 2 måls underläge för Hammarby gult, kan se till att bara 1 efter det här läget. Jajamensan, det gör man också. Reducerat. Gustav Wikström gör sitt tredje mål. 14-13. Ja, 13-9 för en stund sen. Bergqvist fintar, får han läge. Han blir ruskt uppstoppad. Lukas Andersson. Bergqvist skjuter där. Ja, han får in den här. Första målet Bergqvist. 15-13. Knappt 3,5 kvar. Stolpskott. Stolpskott för Noam Ackerman. Ledning alltså för Hammarby i grönt. Utökar inte den ledningen den här gången i alla fall. Har vi väl ett straffkast efter att Robin Sanderhem gått på genombrott, och då är det dags för Gustav Wikström att kasta straffen mot Simon Mattsson. Ja, Wikström noterar vi för sitt fjärde mål. Vi har 15-14. Mindre än 2 minuter kvar. Andersson. Sliter Jon Rågård till sig ett frikast. Andersson. Får frikast, dessutom utvisning. Utvisning på Hammarby Guls Leo Rosendahl. Det är ju bara knappa minuten kvar utav matchen. Då är det ju väldigt, det är ju fördel, klar fördel då för Hammarby grönt här att kunna ha hand om bucklan. Ja, så slarvas ändå med lite fot och så dålig passning, och så gick den möjligheten om inte då för Hammarby gult att få till den här kvitteringen med en 30 sekunder kvar och kanske få till en förlängning. Nu kan ju Hammarby grönt då här mer eller mindre hålla i bollen här resterande delen utav matchen på så vis. Ja, det gör man inte, därför att Max Bergqvist trycker in 16-14.
Och med några få sekunder kvar så blåses det av där. Det blir seger 16-14 då för Hammarby Grönt, eller Hammarby 1. Vi vinner Hammarby Grönt den andra halvleken med 9-6. Men ja, stor segerorganisatör här i andra halvleken då, när ju Hammarby Grönt vänder underläge 7-8 till seger. Ja, det är ju Kalle Hamberg som ju gör de fyra första målen i den andra halvleken. Han gör de sex första målen för Hammarby Grönt i den andra halvleken. Och här ser vi att bägge lagen samlas i en ring för att gratulera varandra. När de två Hammarby-lagen, 1 och 2 alltså, har spelat final i Eken Cup. Och där då Hammarby 1 och Hammarby Grönt och vinner matchen med 2 mål, 16 mot 14. Och vi ska förstås få en intervju alldeles strax här också med en av spelarna i det segrande laget. Efter det så har vi en final kvar. Då är det Nico Bolton mot Lidingö som ska mötas. Men alltså, nu har vi precis avnjutit mötet mellan Hammarby 1 och Hammarby 2. En match som Hammarby 1 vinner med 16-14. Och med oss nu så har vi Kalle Hamberg som, ja, inga baller i första halvlek, men rackarns får du komma igång i andra här med 6 raka mål här. Ja. Vad gjorde du i första halvlek om vi börjar där? Nej, det var, jag vet inte, det var svårt att komma igång kanske. Ja, men i andra kom du igång. Ja. Vad hände i halvtid? Nej, det var bra snack där, och sen bytte vi, så vi startade lite mer på min sida då, så det är lättare att komma till skottläge. Ja, ja. Hörru du, hur var den här finalen då, att möta klubbkompisar? Nej, men det var roligt. Det var spännande och vi lyckades hålla på en proffsig nivå, ja, och inte hetsa varandra så mycket, så det var nog bra för båda lagen, tror jag. Ja. Det såg inte ändå ut som ni la fingrarna emellan, utan det var ju ganska tuffa tag. Ja, men det är så i Bayern. Då, ja, kör vi fullt alltid. Ja, ja. Kan ni vara polare efter en sån här match också? Ja, det är klart. Hur funkar det för er? Lirar ni i samma lag och så, eller är det alltid de här indelningen i lagen? Nej, men vi lirar alltid i samma lag. Sen brukar vi i kupper så brukar vi dela 2 jämna lag och så blanda lite grann. Ja, ja. Är det bra det, tycker du? Ja, det är bra. Ja. Så alla får lika mycket speltid då, sådär. Ja, så det är bra. Ja, det är bra. Hörru du, jättegrattis, och grattis till dig också för en väl genomförd, framförallt andra halvlek då. Tack så mycket. Hälsa grabbarna. Ja, det ska jag göra. Ha det bra. Hej då. Hej. Sändningen presenteras av Thank you.